Tjena YouTube och varmt välkomna tillbaka till garaget. I dagens video så vill jag bara visa upp våran syratvätt lite snabbt och visa vad den faktiskt är till för. Här har vi en produkt vi är otroligt stolta över och det är en syratvätt och den heter ju såklart Viking syratvätt. Den här produkten är ju svensktillverkad som alla våra produkter och den är ju tillverkad i samarbete med Aromdekor. Och här har vi verkligen fått jobba för att få fram en sån här grym produkt, så grymt tack till alla på Aromdekor, duktiga kemister. Syratvätten innehåller tre syror bland annat och det är oxalsyra, saltsyra och fosforsyra. Och de koncentrationerna har vi försökt spetsa så mycket det bara går i den här flaskan för att en privatperson ska kunna få köpa den. Så att det finns inte utrymme för att göra den vassare liksom. Så här är ju en produkt som är spetsad upp över öronen. Och vad använder man syratvätten till? Först och främst så är syratvätten avsedd för väldigt nedsmutsade aluminiumfälgar. Den löser ju till exempel järn, rostfläckar på asfalt, rostfläckar på betonggolv. Den löser även sjukt effektivt oxider som har bränt fast i era båtskrov på till exempel plastbåtar. De brukar ju bli bruna eller gula av järnet i vattnet när de har legat av. Och det rinner bokstavligt talat av sig självt med den här syratvätten. Späder man ut den här ganska så ordentligt så fungerar den även riktigt bra i badrum och löser kalkfläckar. Något värt att nämna är att detta är en syra. Den fräter ju bort oxider och järn, så den tvättar ju inte bort utan den fräter bort det. Och den löser även betong. Så tvättar man i badrummet och man har för skarp blandning och man låter det vara på för länge, så kan det lösa upp kakelfogarna till exempel. Och vi vill ju inte sälja vatten till er som tittar på det här. Det finns ju produkter som jag har sett andra göra reklam om för att tvätta i till exempel badrum. Och där köper ni ju till exempel en flaska som innehåller någon form av syra. Och då är det så här mycket syra i och sen så är det resten vatten. Vi har bara syra för att vattnet får ni tillsätta själva hemma. Och prova er fram till vilken blandning som funkar allra bäst. Så min rekommendation är att man börjar väldigt svagt och så jobbar sig uppåt. För går man på med den här syran direkt som den är i till exempel ett badrum för att ni vill lösa kalk, så kommer den lösa kalken och den kommer även ta era kakelfogar. Så därför ska man blanda den själv. Det är väldigt onödigt att skicka vatten till er på posten när ni redan har det hemma. Tänker jag inte stå och babbla på massa för detta så att det blir någon bubble-video utan en demonstrationsvideo. Men tänk på att använda ögonskydd och handskar och ett munskydd som egentligen är bättre än den här som tar gas. Men det beror också på vilken blandning ni har och hur väl ventilerat utrymme ni har. Så tänk på säkerheten för att detta är som sagt en syra. Här har vi nu riktigt jädra smutsiga fälgar. De har vi aldrig tvättat så länge vi har ägt dem. Och ägaren som vi köpte de här fälgarna av, en kompis till mig, han har köpt dem nya och han har heller aldrig tvättat dem. Men däremot har vi säkert spolat av dem när vi har tvättat bilen och så vidare såklart. Men vi har aldrig tvättat fälgarna lösa. På det här sättet. Så vi har ju tvättat utsidan så här liksom när vi har tvättat bilen, men vi har aldrig tvättat med dem lösa liksom när de ligger så här. Och de är riktigt jädra oxiderade med bromsdamm och det är ju järn från bromsskivorna som sätter så här. Och ni som vet att tvätta sån här vet att det sitter så in i bomben. Och utsidan ser inte så där heller jättetrevlig ut. Och nu tror ni att de har legat utomhus i geggan. Men det har de faktiskt inte. De har legat ett i våra sådana här förvaringstält. Men så har duken blåst sönder och så har det bara öst in lervatten på dem. Och jag tänker i videon här nu då så ska vi tvätta två stycken av dem. Med två olika blandningar på syran. Så, och det är enbart för att demonstrera funktionen. Och så har vi de andra två som kontroll att titta på.
Vid behov så går ju den här syran använda precis som den är ur flaskan. Men jag själv tycker att det är bättre att späda ut den och tvätta två gånger. Men i demonstrationssyfte här nu i den här videon så kommer vi använda koncentrat på en utav fälgen. Och en färdigblandad på ungefär 30% här på den andra fälgen. Så får ni se skillnaden. Och jag tar lite ur koncentratflaskan och häller i här. Nu har vi inte mätt jättenoga, men jag gissar på att det är ungefär 3 deciliter. Det blir nog faktiskt lite mycket. Så. Så kör vi en trigger på koncentratet. Och så ska jag fylla den här med vatten. Nu blev det jättemycket skum här, så jag måste låta det skummet sjunka ner lite, så får jag fylla på resten sen. Och under tiden skummet sätter sig så kan vi ta koncentratet och så spruta på en av fälgarna. Och glöm inte ögonskydden. Jag hoppar över andningsmasken för jag kan inte prata annars. Vi kör väl den här fälgen då, tänker jag. Och nu kör vi på rent koncentrat här. Fy fan. Ja, det är verkligen inget skämt. Vi får öppna putten här lite. Så, nu låter vi det verka en liten stund. Så, det får räcka. Och vi kommer tvätta de här fälgarna nu med bara en trädgårdsslang med kallvatten i. Och extra stort tack till Josef på JSB Workshop. Jag tror han har bytt namn nu på sin YouTube-kanal till Scandinavian Detailing. Han jobbar ju med just såna här grejer och han hade provat våran sån här syratvätt i en av sina videos. Och han sa att det var den absolut bästa hittills han har provat. Och då har han provat alla märken som finns på marknaden idag. Så jättetack för de orden. Och vi har inte gjort något samarbete med honom och så han har fått betalt eller någonting. Utan det där grejen han har bara testat själv. Långt in i skogarna, någonstans i Haboland. Borde en vikingpöjk med skeppnyckel i hand. Så, nu låter vi detta verka. Nu har vi lagt på detta på båda fälgarna. Och nu låter vi medlet göra sitt. För att nu ska ju syran fräta bort mycket av de här oxiderna. Och vi har ju väldigt mycket lera och smuts i här. Och där kommer inte syran penetrera igenom all den här smutsen. Så allra bästa såklart är att blåsa av de här med en högtryckstvätt och sen lägga på syran. Men nu vill vi ju ge våran produkt de allra sämsta förhållandena det går. Och vi kommer inte vara i här nu med någon borste eller någonting, utan vi låter medlet göra sitt och sen så sköljer vi med vatten. Och efter det så upprepar vi processen en gång och så går vi över dem med en borste. Den här fälgen har nog garanterat suttit bak, för det är väldigt mycket mindre bromsdamm på den än vad det är på den här fram, så testet blir nästan lite orättvist för att den fälgen är mycket smutsigare än vad den är. Men det blir kul att se, vi har ju ändå använt koncentratet på den här extremt smutsiga fälgen. Och under tiden det här verkar nu så ska jag bara berätta ett par saker om vad syratvätten inte är bra till. Den är inte bra till någonting egentligen förutom just järnoxid och betong och kalkfläckar, för att det är som sagt en syra som fräter bort smutsen.
Så klickar man fel produkt i våran webbshop och så köper en syratvätt. Och så ska man tvätta sin gräsklippare eller sin moppe eller vad som helst. Så kommer den ju inte bli ren. Järnet kommer den ju börja fräta på till exempel. Men den kommer ju inte lösa upp oljan och smutsen på till exempel en moppe, säger vi, eller en traktor. Utan då behövs ju våran vikingtvätt som är en högalkalisk allrengöringsmedel. Och den löser egentligen allting som inte syran tar hand om. Så att det är viktigt att man använder rätt produkt till rätt sak man ska tvätta för att få bra resultat helt enkelt. Och om det här börjar torka in här nu under tiden det ligger och verkar så är det inget farligt. Men underhållssprayer då. Spruta på lite till för att så länge det är blött så finns funktionen där. Rinner detta av och det blir torrt så finns ingen funktion kvar. Då väntar ni ju helt enkelt i onödan. Jag kan gnugga lite med fingret här. Jag har ju en handske. Se den här smutsen här. Ser ni? Det är helt otroligt. Och det var detta Josef som var så himla glad över att han har hittat en produkt som verkligen funkar. Så nu kan man ta fram de 10-20 år gamla aluminiumfälgarna och få dem rena igen. Så nu har det gått precis 5 minuter och vi spolar av de här fälgarna. Jag rekommenderar ju liksom varmt att man använder en högtryckstvätt och en borste. Då blir det ju såklart mycket bättre resultat än vad jag kommer få här nu första gången. Och vi sköljer bara detta med en trädgårdsslang med kallvatten i på lågtryck. För att jag kan inte helt enkelt gå på med en högtryckstvätt här inne. Vi kommer skvätta ner allting. Men tänk på det ändå när ni tvättar era fälgar med högtryckstvätt att ta på såna här. Eller helst en sån här som går ner över hela ansiktet. För att det kommer ju oftast lika mycket tillbaka på en. Så jag bara tar trädgårdsslangen och så sköljer vi av här. Jädra, ser ni. Vi har inte varit och fuskat med någonting här. Utan vi har försökt göra detta så oklippt det går. Det var nog nästan filma härifrån. Jag försöker inte skvätta ner frugan med kameran här med. Och den tog leran och smutsen och penetrerade faktiskt väldigt bra på de ställena ändå. Och det här var ju koncentratet vi sprutade på. Och denna fälgen var betydligt mycket smutsigare än denna fälgen. Så provar vi på fälgen här som vi hade en 30% blandning i. Vi ser ju tydligt här att här har vi ju mer smuts kvar än vad vi hade på den här fälgen där vi hade koncentratet. Men då har vi fått av det värsta i alla fall och detta var ju syftet med videon att bara få demonstrera produkten och berätta vad den är till för. Vi har en väldigt bra produktbeskrivning på hemsidan men trots det så får vi väldigt många frågor och tack vare Josefs video så har vi fått ännu mer frågor om syran. Så egentligen så har jag ju fått fram min poäng här nu. Men jag vill ju ändå tvätta de här helt rena enbart för videons skull. Vi ska byta de här nu vinterdäcken till bilen och jag är nöjd så här. Herregud, gammal V70 vi har som slit- och slängbil. Men nu tvättar vi färdigt och så gör vi fint. Och vi kör samma blandning som vi har gjort innan. Inget fusk här. Så vi kör 30% i blandning på den här fälgen och så koncentratet på den andra. Och jag kör bara 5 minuter verkningstid här nu. Och det är för att vi hyr ju den här lokalen vi är i. Och jag vet att det här biter på
betongen som är under. Men man får hålla nere verkningstiden lite om man är rädd om golvet. Har ni ett epoximålat golv till exempel, så då är det ingen fara, för det tar inte så mycket på epoxin. Fy fan, alltså det är starkt ändå den där 30. Jag måste öppna igen. Så koncentrat på denna sidan. Nu låter jag detta verka bara 2, 3, 4 minuter max. Och sen så sprutar vi på lite till och så går vi över det med en borste. Och jag tror den här fälgen kommer bli lika ren som den här fälgen. Så vi kör det här med en hederlig diskborste. Och de här svarta prickarna ni ser här, det är ju asfalt. Och det löser ju inte våran syra, utan syran fräter ju bort oxid och järn. Så att fräta bort asfaltprickar, det gör den tyvärr inte. De är väldigt underskattade, de här vanliga diskborstarna. Jag tänker inte gå crazy här nu, utan som sagt, det är funktionen vi vill visa och det här räcker väl. Och så kör vi likadant på den här fälgen. Jag blåser på lite mer medel på denna. Den är inte alls lika skarp blandad. Så, nu sköljer vi av detta så får vi detta oklippt. Helt jävla otroligt alltså. Det var geggar det var uppe på. Så, vad sägs om det? Det här mörka som är kvar på fälgen här, det är ju att det har argat så hårt på själva aluminiumen när vi har legat aluminium mot metall. Och detta är ju ingenting man kan tvätta bort. Det här får man ju gå på med ett sandpapper och fila fram en ny yta om man vill ha det blankt och fint. Men jag tänker bara att vi ska visa en sak till. Nu kanske man är extremt pedant, och det tycker jag man ska vara såklart om man har en fin bil. De här fläckarna som är kvar här nu berättade jag ju att det är ju kära och asfalt ifrån vägen. Och det löser inte våran syratvätt, utan syran fräter bort oxid och järn. Asfalt och kära består ju av petroleum, och då behöver man någonting som löser petroleum. Och lika löser lika, så här har vi våran Viking avfettning. Den här har vi inte gjort så mycket väsen av och visat upp så himla mycket, men den är sjukt jädra bra. Och vill man ha bort de här svarta prickarna som blir kvar efter man har tvättat fälgarna, så får man använda sig av den här avfettningen. Och detta är den enda produkten vi säljer som inte är koncentrerad, utan den här får man ju använda som den är. Så vi går på med lite avfettning på fälgarna. Den här är lågaromatisk, så den luktar inte så jättestarkt. Och vi har valt att inte tillsätta någon konstgjord lukt i några av våra produkter. Vi tycker inte att den här syran till exempel ska lukta hallon eller vara tuggummi eller vad som helst. För att
man ser definitivt inte lukta på de här produkterna. Och inte avfettningen heller. Ni ser ju varningsetiketterna på flaskan här. Gå och lukta. Och bara, vad gott det luktar. Det är oerhört korkat. Det är bättre att lukta skit rent ut sagt, så att man inte går och luktar på det. Så den här går att använda både på våta ytor och torra ytor. Så, nu låter vi bara detta verka lite, så kommer ni se hur asfalten redan här nu rinner, att det blir rinningar på den. Och så här bra funkar den avfettning faktiskt förr i tiden, sen blev de mycket sämre, men så har vi lyckats få den bra igen. Så är vi likadant på den här fälgen. Det kommer börja rinna här omedelbart när den löser upp kärran. Ska jag skölja rent den här borsten från alla syra och skit vi hade i den. Och så kan vi kan låta detta verka, eller så bara borstar vi av den nu. Lite så här. Framförallt avfettning vill man ju verkligen att det ska ha lite verkningstid, och nu har vi inte haft någon alls här. Utan vi har kört på direkt här. Så, nu får det stå en liten stund. Och under tiden den får verka här nu lite, så vill jag bara flika in att den här avfettningen har vi tagit fram enbart för att den är petroleumbaserad. Och det är ju inte våran vikingtvätt som egentligen tar nästan hela spektrat av smuts, förutom just petroleum. Men det löser ändå asfalt ganska så bra, och underresmassa och sånt här. Men den här är bättre till just asfalt. Nu har ju det här bara fått sitta på och verka, och man ser ju i de här hålen här nere nu, här ligger ju asfalten och flyter. Så det mesta har runnit av, och jag drar väl av dem lite snabbt bara med dischborsten igen. Vi är inte sådär jättekräsna liksom. Så får det vara bra. Så, det duger till min kärring. Nu spolar vi av det här. Så, nu är verkligen all asfalt borta. De här mörka fläckarna ni ser, till exempel här och här, det är ju inte asfalt, utan ni ser att det är lackskador som har argat i fälgen. Fantastiskt fina. Och tänker man på själva syratvätten här nu som vi ville demonstrera, så syns det ju faktiskt väldigt tydligt att det blir precis lika bra med en 30-procentig blandning. Och ja, det blev ju precis lika rent. Så spä ut produkten, slösa inte på pengar. Och det här går att blanda ut ännu mer. Och då kanske ni får tvätta en gång extra. Eller kanske borsta lite extra. Utan detta var ju som sagt enbart en demonstration. Så nu åker jag på att tvätta de andra fälgarna också. Så gott folk. Där hade vi en demonstration på syratvätten. Som många har bett om och många har frågat om. Och för tusan, spä ut produkten. Slösa inte bort pengar. Och den här tvätten går såklart att göra mycket, mycket effektivare än vad jag gjorde. Använd en högtryckstvätt, gå på med en borste från början, använd ljummet vatten, så blir det ju ännu bättre. Och därför vi använder koncentrat här i denna videon. Det är inte för att det behövs, utan bara för att våra grejer är faktiskt så bra så att folk skriver att det är fake när vi gör våra videos. Så då tänkte vi att då blandar vi en flaska på 30% och så kör vi rent koncentrat. Så har vi ju använt koncentratet. Men gör inte det själva, det är bara slöseri på pengar. Och i våran Viking-serie så har vi ju avfettning.
Vi har även ett Viking skumschampo som är alkoholiskt, som är sjukt jädra bra. Vi har väntat jättelänge på att hitta en rätt bil att göra en video på. Vi vill ha en vit bil och den ska verkligen inte ha varit tvättad på många år. Så vi letar efter en sån bil. Syratvätten har vi här. Koncentrat. Och detta är också koncentrat. En kork till en 10 liters hink med vatten. Och så har vi verkstads- och motortvätten och våran fantastiska vikingtvätt. Och allt detta finns att köpa som ett paket. Och det finns även med en sån här hållare som är riktigt snygg att ha i garaget. Och det finns även som 1 liters kit och som 5 liters kit. Och samtliga av de här produkterna, även hållaren, är made in Sweden. Alltihopa är tillverkat i Sverige och det är vi otroligt stolta för. Och stort tack till ni som köper de här produkterna av oss och tvättar era traktorer och bilar med. Vi är så jädra tacksamma för att ni gör det, om ni bara visste. Så vill ni köpa sånt här kit så blir jag verkligen jätteglad. Och tills vidare så får ni ha det så himla bra, så syns vi i nästa avsnitt igen. Långt in i skogarna, någonstans i Haboland, bor det en viking med skiftnyckel i hand. Vi följer med.